Svejsan, svejsan. Ja, nu sitter jag på flygplatsen då med... Har vi Erik med här, hej hej. Nej, vi inväntar stålfågeln här. Sedan ska den ta oss till Filippinerna och till Clark då. Eller Angeles City. Och osäker på hur länge det blir då i Filippinerna. Får vi se. Tjena, hejsan igen då. Tjena vloggen. Så nu är vi i Filippinerna. Ja, nu är man på sällen här och någon har druckit lite för mycket här. Är han full ens? Sen står det en spritflaska här på bordet. Och en vatten. Eller kanske sprit ändå. Fan alltså. Tänkte ta ut pengar här, men ligger någon och sover i hörnet här bakom bankomaten. Ja, så vi nu sovit här och vi tog in på hotell i natt och då var det hotell vi hittade då. Helt OK. 1000 peso eller något. Så jag har köpt en mikrofon också till GoPro då, så man kan koppla in i motorcykelhjälmen så att det blir mycket bättre ljud. Jag kan ju inte göra typ motorvloggar nu för det blåser så fan. För att det också är för att kameran sitter annorlunda på hjälmen än den jag brukar ha. Så nu har jag det här, måste jag bara köra mikrofon. Så kommer ljudet i görgött. Ja, då går vi då mot motorcykel istället då. Vi går på någon random gata här, ja. Jävligt skönt väder idag, det är så här jävligt svalt och skönt. Typ i Thailand varje dag så är det typ glöhett varje dag alltså. 24 timmar om dygnet, men här är det svale på kvällen märkte jag och på dagen nu också. En havremoppe ju. En havremoppe. Ja. Oh. Det är lite kul, noll liter, ingen så det var... Jag tror det satt 70 kubik på den här hästen, så är det snabb ut. Alltså vi hyrde de här hojarna här då för 250 peso per dag. En Yamaha 925 och en Honda Beat 110. Ja, mycket bättre däck den här. Ja. Mycket större och grövre däck. Jag tror det är bättre faktiskt. Ja, då har vi kört då här till in på Uncle John. Och ni köpte en Mountain Dew 60-60. Har vi Uncle John här inne. Jävla liv här, kolla. Nu har vi Uncle John. Yes, we at Uncle John's. Vad fan säger man kläcka ägg på engelska? You cracking those eggs? Don't put all your eggs in one basket. That's the budord of today. Budord, vad är det? That's the word of today. Here we have my food, liberty, beef, lunch and meat. 100 peso at 7-11. Ja, ni i Sverige, ni får vänja er nu, ni får börja äta det här och träna, det här jag äter, som jag älskar, det här konservmaten. Snart är det krig i Sverige och då är det dags för att börja och käka sånt här konservmat. Ska vi in på Donken här och ska jag visa er också? Jag tänkte jag ska visa er lite vad som finns här inne på menyn här på Donken. Det är lite annorlunda än Sveriges Donken, de har lite andra grejer också här faktiskt. Lite billigare. Här har du med lite, här har du massa jävla olika chicken-grejer. Så har vi, ska se, här har vi pass. Här har vi rice bowls med sås typ och svamp. Jävligt god, jag brukar käka den här, jävligt god. Så har vi pasta, har vi ju McPasta här och så har vi kyckling med pasta och ja. Max spaghetti, mam spaghetti typ alltså.
cool. Wow. Can you take a picture? So beautiful flower. Har vi blommannen då? Han säljer blommor. Ja. Ja, så jag ska visa lite hur det är att köra i trafiken och Filippinerna. Det är lite bra det här. Det är mer trafik i Thailand faktiskt. För det är typ dubbla befolkningen här i Filippinerna. Det är inte mer nödvändigtvis. Hojen jag kör då, det är en Honda Beat 110cc. Köra bil alltså. Köra bil. Ja, va. Ja. Det är bara förslusken. Det är ju högertrafik här också. Jag har kört vänstertrafik nu i Thailand ett tag här. Får man byta över igen och bli höger här. Om man varit lite vänster innan, då blir man höger. Okej, har vi vänster här. Vänster. Erik, sväng vänster nu. Vi ska till vänster. Rakt eller vänster? Vänster. Det är lite hetsig trafik här på fan. Får vi ragga alla 110 kubik som finns här nu tänker jag. Honda Beaten, jag tycker fan om den, är fan nice. Luftkyl, det är typ en luftkyl Honda Click. Typ. Den är lite mindre typ. Men den är fan sexy den här nu. Den är fan gött med skoter också tycker jag. Vad tycker du om det här? Den är bara kebabbar. Few moments later. Lite sexig eller? Snubben skriver som militär och åker runt här. Sack skjut. Nej, det är skjutan här va? Sjuka grejer alltså. Vi ska bara gå på promenad. Sen kommer det en snubbe i militär utrustning och ska skjuta på oss med någon fake sniper typ. Vinna på köpcentret då. Jakten efter simkort. Jag har ju hojarna än så länge, så det är, eller vi har ju vittat hoja, så det är ju det viktigaste i livet typ så. Wow. Inuti köpcentret, side shopping mall.